Nästa instinkt eller psykosylomorfism jag ska gå igenom är magnitudinem. Magnitudinem betyder storhet eller storhetsgrad och syftar på en slags blick för högre ideal och utvärdering, vilket inkluderar sökande efter sanning och faktamässig kunskap. Jag har gett magnitudinem 2 alternativa namn som även syftar på just sanningsfokus. Det första är cognitum, som betyder bekräftad kunskap. Och det andra är veritatem, som betyder sanning eller fakta. Magnitudinem är den mest ifrågasättande psykosylomorfismen, vilket är anslutet med deras fokus på sanning och energi för allmänintresse, hålla koll på människor i maktposition och avslöja lögner och orättvisor. Så det är det centrala som jag ser det för magnitudinem-energin. Att ge mänsklighetens organism en funktion som försäkrar logik, ifrågasättande och vägledningsfokus. Bakom detta intresse finns även en drift eller önskan om att uppnå en form av ideal, vilken kan liknas vid fiduciams idealism fast mer grundad i rättvisa och säkerhet än nöje och behagligheter. Magnitudinem undviker inte obehagligheter och är mer redo att konfrontera och attackera än de andra sapientian-typerna. Men med corpus sekundärt i konfigureringen blir de mer ömsinta och toleranta likt fiduciam och abstraktum. Magnitudinem har följande 2 svagheter. Den första svagheten är att deras energi för idealiserad vägledning och allmänintresse lätt kan leda till auktoritära idéer och inhumana lösningar på problem om de inte finner eller väljer rätt vägledning. När fakta används som vapen eller försvar kan denna tendens leda till dogmatiskhet och begränsningar i öppensinne. Fakta och abstrakta ideal används ofta som försvar och rop på rättvisa, då magnitudinem-individer ofta är torterade människor som ett resultat av deras ifrågasättande och behov av bevis och rättfärdighet. Det här är en av de 2 mest introverta typerna, som är svårflörtade, begår självständiga beslut och inte anpassar sig lätt. Den andra svagheten är att deras ifrågasättande stöds av en besynnerlig brist på intuition, till skillnad från de andra 2 sapientiam-typerna, och gör att de kan komma med överdrivna och till synes paranoida anklagelser och påståenden om andra. Huruvida magnitudinem-individer verkligen tror på sina ibland tokiga och löjliga anklagelser eller bara gör det för att testa, provocera och manipulera är svårt att avgöra. Men det är troligtvis denna intuitionsbrist och den resulterande bevisfixeringen som ofta gör dem torterade, fulla av misstankar och skuldkänslor, med behov av att argumentera och även hota eller anta en offerposition för att få orättvisor och sitt lidande bekräftat av andra. Detta kan få destruktiva konsekvenser för samhällen och för individer när vissa pekas ut som syndabockar av paranoida och partiska magnitudinem-individer i deras krav på rättvisa, logik och ordning utan ödmjukhet, där alla ska underkasta sig idealet. Det bidrar inte till en skön eller kärleksfull socialkulturell stämning och är mekanismen bakom mycket nationalism. Ibland kan de även placera sina ideal över sanningens eller rättvisans principer, men de kommer alltid med någon typ av argument för sitt storhetsideal som stöds av vad de anser vara fakta, och fakta eller logik är det enda motargument de accepterar. De behöver släppa taget om sitt behov av storhet och att döma och det svartvita tänkandet, så att de kan bli mer tillfredsställda med sig själva och med verkligheten. Logik och sökande efter sanning är dock i grunden något människor har nytta av och förbättrar vår vetenskap. Precis som med de övriga sapientiam-typerna finner vi stora vetenskapsmän och genier bland magnitudinem-individer. Max Planck, främste upphovsman till kvantteorin, är ett exempel. När han valde att studera fysik sa han att han inte ville upptäcka nya saker, bara förstå de kända grunderna i ämnesområdet. När första världskriget inleddes skrev Planck att förutom mycket som är hemskt med krig finns det även mycket som är oväntat stort och vackert med hur landet kommer samman och prisar allt gott och ädelt. Han var ingen extrem nationalist men signerade det ökända 93-manifestet, en krigspropaganda där 93 berömda vetenskapsmän, forskare och konstnärer stöttade den tyska militärens agerande i början av kriget. Senare, under andra världskriget, bad han vetenskapsmän som funderade på att emigrera att stanna i Tyskland och uthärda. Han var skeptisk till införandet av allmän rösträtt och uttryckte senare att detta var orsaken till att nazistdiktaturen kunde resa sig från massorna.
Magnetodynem-individer vill gärna påpeka i efterhand hur de anser sig ha haft rätt i sina misstankar. De är aldrig förbryllade när dåliga saker sker, utan säger alltid "jag visste det". Han var djupt religiös, och religion är något som kan tilltala magnetodynem-individers behov av vägledande ideal. Ett annat särdrag som är vanligt bland magnetodynem-individer är en begåvning när det gäller musik. Planck tog sånglektioner, spelade piano, orgel och cello och komponerade sånger och operor innan han valde att studera fysik. Musik kräver en hel del kompetens och disciplin, vilket ofta är magnetodynems styrka. Bland stora kompositörer finner vi en hel del magnetodynem-individer som Ludwig van Beethoven, Franz Schubert, John Williams, Nobuo Uematsu och Angelo Badalamenti. When I graduated from, I went to Eastman School of Music in Rochester and Manhattan School of Music, and wasn't quite sure what I wanted to do. And I taught school in Brooklyn, New York for 5 years. I taught music, and I was writing songs as I was a teacher. And then a publisher then offered me a position to join him and be a full-time music writer, and offered me $50 a week. And I thought about it for a long time, about a day and a half, and I took the job and resigned from teaching, though I love teaching. I mean, I've never written such slow music in my life. And there is a dark side of me, there's no doubt about it, because in my film score writing, I like to write things that, have some darker kind of things underneath the surface of a melodic line or stuff like that, and bittersweet things. I just love it. Well, John Williams, you must be, I should think, the most prolific writer in the world, prolific composer. Do you find yourself having to write several film scores at once because you do so many? No. I do about 1 or 2 a year at the most. They take about 3 months to do, so I try to keep it to 2 films a year if I can. John Towner Williams and his baton would lift the town off its feet. By the time he joined the school band, John was accomplished on 4 instruments. Trained in the classics at Juilliard, he composed his first sonata at 19, and even tried his hand at conducting. But there was another sound that got him going. His band nicknamed him Curly. When his fingers hit those keys, he was swinging. Också bland stora konstnärer som Michelangelo, känd för sin inspirerande storslagenhet och kallades den gudomlige. Magnetodynem-individer har mest idealisering av storhet och ofta en hjältedyrkan. Denna hjältedyrkan eller storhetsdyrkan leder till att de antingen vill förkroppsliga idealet själv eller följa och underkasta sig någon eller något som har dessa kvaliteter. Bland författare finner vi bland annat Jan Guillou och Fjodor Dostojevskij som exempel. Vilka möjligheter har du själv att fortsätta det här arbetet med avslöjandet av den svenska spionorganisationen? Kan du exempelvis offentliggöra de hemliga handlingar som du nu får tillgång till? Jag kan göra det om jag skulle anse att det skulle vara nödvändigt. Eller jag skulle... Anser du det? För närvarande inte, nej. Men jag sa i hovrätten att det är en illusion att tro att man kan dölja sanningen med hemligstämplar. Och det menar jag allvar med. Under sin skoltid visade Dostojevskij mod och en stark känsla för rättvisa, beskyddade nykomlingar, slog sig samman med lärare, kritiserade korruption bland officerare och hjälpte fattiga bönder. Han blev attraherad till socialistisk filosofi på grund av dess logik, dess känsla för rättvisa och dess oro över de fattiga och missgynnade. Men han hade svårt för socialismens ateism. Han ansåg att en vän måste vara som en bror eller mer. Magnetodynem-individer, särskilt om de har corpus sekundärt som Dostojevskij, blir ofta berömda och uppskattade som modiga, rättvisa och pålitliga ledare när de hamnar i en sådan position, vilket tyvärr inte är särskilt ofta. 2 exempel är Mahatma Gandhi och Abraham Lincoln.
Abraham Lincoln ogillade fysiskt arbete som ung och föredrog böcker och lärde upp sig själv. Han led av depression, hade en fatalistisk attityd och var känd för att vara ärlig och rättvis. Ärlighet och rättfärdighet var viktigare för honom än att vinna eller lyckas. Och han sa att jag står med den som har rätt position och tar avstånd från honom när han går fel väg. Lincoln gav aldrig fullt sin tillit till någon och försvarade amerikanska konstitutionen som den enda vägledningen. Av alla hans underliga särdrag sades det att hans kärlek till sanningen var mest påtaglig, och det sades att han saknade intuitivt omdöme. Med corpus sekundärt blir individer mer självnedsättande, något som sades om Lincoln som kallade sig själv en olyckshändelse, ett ödmjukt instrument åt den allsmäktige. Humor är också något som är vanligt bland magnitudinem-individer och som de delar med fiducian. Det sades att humor tjänade terapeutiska syften för Lincoln och att det även fick folk i hans omgivning att slappna av, hjälpte till att hålla hans politiska motståndare på deras plats och vann honom mycket vänner och inflytande, samt främjade hans ledarskap som president. Humor ger ofta magnitudinem-individer vitalitet, en krydda som håller deras depressioner på avstånd. Många magnitudinem-individer blir därför komiker, som Henrik Schyffert, Johan Rheborg och Robert Gustafsson i Killinggänget. Johan Rheborg. När jag hör det namnet så är det första ord som kommer upp i mitt huvud. Karaktärsskådespelare. Han slog igenom med oss i Killinggänget med en ganska arg figur. Men sen i nästa serie, Positora, så vände han på steken och gjorde en ganska arg figur. Henrik Schyffert. Henrik Schyffert, det brukar heta att om man inte är snygg så gör man sig populär genom att vara rolig istället. Du är väldigt snygg, Henrik. När vi började med Killinggänget så var den första frågan: vad fan gör vi med den där killen som inte kan någonting? Eller Claes Eriksson, Knut Angred och Per Fritzell i Galenskaparna och After Shave. Vem i helvete är du? Du förstår, man undrar ju. Man har bilden klar och tydlig av sin svärson, snygg och prydlig. Vi är främlingar ännu, men vår dotter står oss nära. Hon är kärast bland de kära, eftersom hon är din fru. Blir vi tvungna från nu, när nu allt är som det är, tycka om dig Och precis när jag har sjungit färdigt så tänder du på. så brinner hela jorden upp. Alla blir lämlösa och hemlästade. Ni skapar utan tvekan en mycket obehaglig situation. Men nej, ni ska inte lyckas. Jag känner allt igen er. Det är du som är den elaka Lucian Lussa. Och du är den elaka stjärngossen Jod. Vi ska bara lösa för grannen. Inte då. Ni ska förinta jorden. Men nu hindrar jag er. Jag ska kasta bort er. Jag tar dig så här. Och så kastar jag bort dig. Och så tar jag dig så här. Och så kastar jag bort dig. Jag går här ensam i stan på patrull. Nitiskt jag sköter mitt värv. Anställd för lagens och ordningens skull. Kanske någon tycker att jag är djärv. Jag vill ju alls inte vara en snobb. Men är det ej märkligt så säg att desto bättre jag sköter mitt jobb, desto argare blir ni på mig. Jag vill ha ett hurra. Jag
Claes Eriksson, som är manusförfattaren i Galenskaperna, har en förkärlek för den lilla människan som slåss mot myndigheter och maktmissbrukare. Jag tror inte ni är någon doktor. Nej, jag tror inte ni är någon patient. Jag har ju ont i magen. Jaha, ställ er där borta då. Vadå? Ja, men herre jävlar människa. Upprepar ni vad jag säger? Även Angry Video Game Nerd på YouTube kan nämnas. Oh my god, it's Bugs Bunny! I can't believe it, in my own house, it's Bugs Bunny! Bugs fucking Bunny! Who's gonna dodge that? Nobody! Not the first time. You'd have to know, oh, this is gonna be a vertical 2D shooter, and there's gonna be an obstacle immediately at the start of the game. That's one way to get you on your toes. Other than that, it's real easy. As long as you keep firing. Just to get punished some more. Ah, you piece of dog shit. Fuck you! Back at the beginning. Oh, that's nice. Now I gotta walk all the way back to the palace. In every other Zelda game, if you die in one of the palaces or labyrinths or dungeons or whatever, it will start you at the entrance. But here, they decided, fuck you. You die, you go all the way back to square one. Assholes. Do these skulls ever die? You'll kill your thumbs faster than you'll kill this thing. Oh, thank God. It's one of the most difficult games in the NES library. This game is harder than fossilized Triceratops turds. I'm talking Mega Man combined with Castlevania, that kind of hard. Games this ruthless and unforgiving should be illegal. In the 80s, these were the kind of brutal-ass games that kicked us into shape and heightened our senses. Made us into fucking tigers. And now, 25 years later, I'm gonna put my gaming skills to the ultimate test and see if I can finally beat this fucker. The angriest gamer you've ever heard. He's the angry Nintendo nerd. He's the angry Atari Sega nerd. He's the angry video game nerd. Manusförfattare till komedier är också ofta magnetodinem, som upphovsmännen till science fiction-komedin Red Dwarf, Rob Grant och Doug Naylor, eller den satiriske manusförfattaren Darren Morgan i tv-serien Arkiv X. Magnetodinem-individer kan även bli tjuriga och missunnas över saker länge med hembegär. Som till exempel komikern Norman Lovett, som kallats av sina medarbetare i Red Dwarf för gnölaren och till slut blev av med sin roll i serien. Eller skådespelaren Michael J. Anderson, känd som dvärgen från tv-serien Twin Peaks, som gnölat och kastat anklagelser mot David Lynch och tv-serien på Facebook efter att han inte fått mer betalt. Leslie, I don't want anyone to talk! Or I will leave! Shut up! Ett annat exempel är arkeologisten och egyptologen Zahi Hawass, som tjurat och kastat anklagelser mot Robert Bauval och lämnade en debatt med Graham Hancock i ett känt klipp på YouTube. This man is a thief and I don't want to talk to him. And I don't want his name to be mentioned. In academics, he's not academic. He is nothing. In academic world, we do not do academic arguments. We do not debate the matter. Listen, we debate the matter. The matter is debated really and it's closed. It is debated closed. It's closed in Chicago by all Australians, by everyone. Then how you don't want to hear anything? Exactly, I don't want to hear it. Shame on you. No, please, don't say this to me. Don't say this word to me. It's a shame on you, not on me. To have an open discussion, Dr. Murray, about all that. Don't talk to me. Please, go away from me. Shame on you. Why you say something to me? Why? I don't want to. This man did bad things. I don't want to hear his name. This man. And I want to call. I want to let this man not to enter this country because he's a cock. It's not my own business. We should be able to have
Please, I don't want to put you. Please, leave me alone. Just I have written your Mr. Bond. No matter the radar showed anything, because I don't believe in radar. I have been using radar all my work. It never made any sky. Well, I'm afraid the radar does show, and you're discrediting the German Archaeological Institute. And Professor Klaus Schmidt, who sadly passed away a few months ago, a very sincere. De blir lätt fientliga och kan även få ett storhetsvansinne. Människors tendenser verkar vara en kompensation för något de undviker hos sig själva. Om fiduciam kompenserar känslan av underlägsenhet eller medelmåttighet med att fejka talanger, kompenserar magnetudinem känslan av orättfärdighet och brister med att hata och anklaga andra som försvar. Vill bli sedd som en kraft att räkna med. Blir sin egen värsta fiende för att må bättre. Magnetudinem-individer kan kallas naturligt schizofrena, då schizofreni bara är den extrema manifestationen av paranoia och misstankar om att vara förföljd för att man till exempel tror sig vara en måltavla för någon, vilket är ett inslag av grandiositet, att man kanske är viktig. Mycket av psykoanalytisk teori är relevant för magnetudinem-tendenser, då psykoanalysens fader, Sigmund Freud, var en magnetudinem. För ingen annan människotyp är känslan av ett dömande överjag inom sig så relevant som för magnetudinem-typer. Och Freud baserade naturligtvis en hel del av sina teorier och tolkningar på självanalys. Magnetudinems skuldkänslor från att inte lyda sitt överjag, samt deras brist på intuition eller självtillit, är vad som verkar stödja deras tendens att söka rätt vägledning, söka ideal och ifrågasätta allt annat. Detta ifrågasättande och mild schizofren paranoia är vad som leder magnetudinem till att bli stora konspirationsteoretiker med behov av att avslöja och bevaka människor i maktposition. Illuminati är på riktigt. De är en hemlig organisation som finns för att ta över världen. De följer Satan och det står även i Bibeln om att ledare i den här världen möts i hemlighet för att då planera att ta över världen. Denna världen vi lever i kommer gå under. Denna världen styrs av Satan. Den stora jude- eller Illuminati-konspirationsteorin är exempel de ofta driver. Även 9/11-konspirationsteorin. Vakthundsgrupper som The Lone Gunman i tv-serien Arkiv X är exempel på denna magnetudinem-tendens. Den svenska före detta journalisten Barbro Jöberger, mer känd under pseudonymen Julia Caesar, var paranoid kring tandfyllningsmaterialet amalgam efter att ha fått oral galvanism. Och skrev att det pågår en förgiftningskatastrof som kommer att gå till historien som en av de största någonsin. Apokalyptiska tonfall är vanliga, som med Infowars paranoida Alex Jones. I think they're going to try to kill Trump, or they're going to have an assassination attempt on Hillary in the next week or two. All hell's going to break loose. Get ready. If she gets in, she's going to launch a war with Russia for sure. She is demonic. And everybody can feel it, including Democrats that are around her. And if anybody's got self-preservation instincts in them, if you've got any spirit left in you, folks, you've got to know Hillary Clinton and the Bush-Clinton crime machine must be stopped. And that's why I've told everybody, the gloves are off, brass knuckles are on. I know that all that matters is I throw myself, every ounce of energy, every ounce of my will, all my blood, all my treasure, my family, everything, I put it all on the line. And I ask God to carry us the rest of the way. The point is, God's not going to recognize you if you don't stand up against evil now and hide out in these demonic churches. I can't go in these big churches. I'm a sensitive person. These big mega churches are Satan, are devil-worshiping pits. I've said it. I've already run my course. I already know my entire life purpose has been completed. I will continue on. But now, I realize I've won. Merkaba, en afroamerikansk YouTuber, har många konspirationsteorier mot svarta genom historien. Att de manipulerats och styrts av bland annat kristendom. That our government is crooked, that it's corrupt, that it has an evil agenda, that the news media is in on it. We found out for sure that day, especially now when you look back. We talk about a plane crash. How can something not be 100% proven that it was actually a plane that crashed?
When you see a plane crash, you know it's a plane crash. It's obvious. I don't care what it crashes into. And the reason why they were able to get away with this is because the media was in on it, and the media didn't do the correct comparison. You can see, again, chairs, bodies, luggage, debris. You can see those things, none of which you've seen in Shanksville. And the crazy part about that whole thing is they actually made a movie about it. They made a movie about 9/11. I mean, just to further implant the lie into people's head. And people actually went and saw that bullshit. I mean, we could actually stop right there, and that would be enough to just scream conspiracy, lie, and the media, and show that the media is in on it. But what happened with the towers is the worst. What happened with the towers was just like overkill of bullshit and nonsense that day. It was just like, what? It wasn't enough to just, blow up the buildings, but to bring them down the way they was brought down was crazy. Now, the planes crashing into the towers, I mean, I can't believe people actually believe this stuff. I mean, the planes went into the towers as if the towers were 2 sticks of butter. And they left like a Wile E. Coyote imprint into the side of the buildings. I mean, it's ridiculous. It's impossible when you consider the steel used to create the buildings. And an aluminum plane, it's not possible. Now, the fact that the beams and belts and everything breaks apart in the building, huh? You got to be kidding me. Welcome to Islamic Hoffman Jones O'Reilly 9/11 physics. These are planes that were simply struck by hail or by birds. I mean, look at how fragile the nose is. This was done by a bird. Look at the damage. So there's no way that those planes could have hit the towers and went through them like, they was made of sticks of butter. Men bara för att magnitudinem-individer är paranoida betyder inte att de alltid har fel i sina spekulationer. Konspirationer och illdåd förekommer, och att avslöja dessa verkar vara magnitudinems funktion i den mänskliga arten. Visselblåsare som Edward Snowden och Julian Assange, som är aktiv med visselblåsarplattformen Wikileaks, är exempel. De uppskattar ärlighet. Men ibland kan de, i sitt bekymmer med allmänintresse och rättvisa, utföra dödliga och destruktiva handlingar själva. En hel del unga människor som begår skolskjutningar är plågade magnitudinem-individer, som Tim Kretschmer som mördade 16 människor i Tyskland, Seung-Hui Cho som mördade 32 människor på Virginia Tech i USA och såg sig som räddare för de förtryckta. Även den svenske Anton Lundin Pettersson, den unge skolmördaren i Trollhättan, kan nämnas. Magnitudinem ser ofta sina modiska gärningar som stordåd eller hjältedåd. Andra exempel på våldsamma magnitudinem-individer är Peter Mangs och norska terroristen Anders Behring Breivik. Meritum verkar vara mer vanlig i konfigureringen hos dessa mördare och gör magnitudinem mer hänsynslösa, med begär efter struktur, ordning och kontroll i samhällen, som till exempel Heinrich Himmler, chef för Nazitysklands SS-organisation. Med vissa konfigureringar kan dock magnitudinem-individer ha ett större självtillit och inte framstå som lika ifrågasättande eller i lika mycket behov av vägledningsideal bortom sin egen logik. Särskilt de som har excitium och antingen libidinem eller urbanum sekundärt. Excitium och libidinem ökar en individs självbelåtenhet, arrogans och ofta även deras fysiska skönhetsdrag. Christopher Hitchens är ett exempel, och även Jan Guillou, samt skådespelare som Sean Connery, David Duchovny, William Shatner och filmregissörer som Ridley Scott. Greetings, you proud sons of Macedon. Ett annat exempel på YouTube är Marcus Folin, som kallar sig för The Golden One, The Glorious Lion och så vidare, som likt Michelangelo försöker inspirera storslagenhet. Greetings, true friends.
Today I want to elaborate on a topic of utmost importance, and I would appreciate if you share this video with any guy you think might need to hear these words. So this is aimed at primarily to my Swedish brothers. Realize this, that Stefan Löfven is a little fat cunt. I'm a demigod. Why would you listen to him? Listen to me instead. Bodybuilding är inte ovanligt bland magnitudinem-individer som vill ge ett intryck av styrka eller imponerande storslagenhet. And who am I? I'm your lion. XXO. Med libidinem och excitium sekundärt så ökar som sagt arrogans och även narcissism. Vilket kan göra dessa magnitudinem-typer till mer uppblåsta, skrytande, bombastiska och excentriska individer som föredrar att berätta fantasifulla berättelser och använda stora ord om deras eget hjältemod framför riktiga strider. Ingen har någonsin sett honom slåss mot en fiende, men han försäkrar oss att det bara är på grund av att de flyr i rädsla inför hans gudomliga fysik. Does this look like a glorious book? Yeah, it kind of does. It looks very glorious. When I bought this, I was like, okay, this looks like a really good and cool book. So I judged the book by its cover, and right enough, it is a very good book. So yeah, that's basically what I wanted to say about that. And who am I? Jag tror det här är vad som kallas schizotyp personlighetsstörning i den psykologiska litteraturen, som karaktäriseras av udda beteende och tänkande och ofta okonventionella föreställningar om sina förmågor. Till exempel att uppfinna egna ord eller använda vanliga ord på ett ovanligt sätt. Dessa udda tendenser, som kan upplevas som komiska, går även att se hos Ridley Scott. We had cooked it. I think that we overcooked it in a, because mine was a shoot 'em up and shoot 'em out, and you're gonna die in the old dark house. So I'm a B movie, really. It's a B movie plot. But we did an AA plus film because of great cast, great sets. He's special. Och George W. Bush. You know, this thought took a while to thaw. It's going to take a while to unthaw. I oppose breaching those dams. I know the human being and fish can coexist peacefully. Our enemies are innovative and resourceful, and so are we. They never stop thinking about new ways to harm our country and our people, and neither do we. Families is where our nation finds hope, where wings take dream. It'll take time to restore chaos. The challenge facing the United States is that we have to be right one time. I mean, 100% of the time. Yeah, I think tide turning, as I remember, I was raised in the desert, but tides kind of it's easy to see a tide turn. Did I say those words? Då tar vi det lugnt här, ja. Precis som med fiducian kan det vara svårt att finna exempel på kvinnliga magnitudinem-individer då det är en maskulin typ. Det är möjligt att Camille Paglia är en magnitudinem, förmodligen med excitium sekundärt. En av hennes lärare sa att oavsett vilka påståenden som framfördes var hon tvungen att utmana dem. Och hon har aldrig identifierat med att vara en kvinna. I consider myself transgender. I have never identified at all with being a woman. That is, that is the inspiration, really, of my work. I was the first person to be writing about androgyny. That was the subject of papers in college, of my dissertation, Sexual Personae. The whole thing is about androgyny. Okay, and I am kind of an alien being in gender terms. Andra möjliga exempel på magnitudinem-kvinnor är svenska politiker som Anna Hagwall och Annie Lööf. Och även Moder Teresa, den kvinnliga och katolska versionen av Gandhi. Så det var några exempel på magnitudinem.